Alfred får söka några paket då. Alfred söker mera paket. Det där var åt Arthur. Ska Alfred söka något? Alfred får söka om där granen finns mera paket. Hör på här. Det är Arturs paket det där. Pappa, du är lite i vägen nu när jag filmar här. Du hinner plocka bort sen skräp. Vad är det för nanna? Tog du pappret upp? Alfred tycker att pappret var kiva. Får jag se, Artur? Kom hit så öppnar vi. Kom hit så öppnar vi, Artur. Det är Nanna. Artur, kom hit och visa. Det här är bara pappret det där. Det är bara pappret. Det var tomt. Ta hit påsen så ska vi öppna det, Artur. Påsen är där. Artur. Hämta påsen. Hämta påsen. Jaha. Det var att leka emellan. Jag leker lite emellan. Pojkar. Pojkar, ta hit paketet. Nå, där kommer Alfred med paketet. Får jag se, Alfred? Nå, där. Där ska vi öppna. Vi ska se. Det här var åt Artur det här. Det här var åt Artur. Jo, vänta. Leiffe kanske hjälper lite åt Artur. Ingen så. Alfred, det är åt Artur. Det var Arturs present. Se under granen, Alfred. Det finns mera paket där. Måste en sax till det. Hör du, Alfred, får se under granen. Jag tror det finns mera där åt dig. Nu ska vi se. Här står det. Nej. Och här då. God jul. Artur står det här. Men du kan öppna det, Alfred, om du vill. Vi tar bort bandet. Bandet kan jag ta bort. Vänta lite, jag är rädd för bandet. Leifen hjälper lite här med bandet. Sådär. Så, bara bandet bort. Bandet. Så. Sådär. Ska du sitta i famnen du? Får jag se. Så, ja. Och Artur ska få nytt. Artur, titta där. Den här tror jag. Här står det Alfred och Artur. Hör du, nu bjuder ni om så hela tiden. Vänta, banden får inte man ta. Banden får man inte ta, pojkar. Vad är där, Artur? Vad är där för slag? Alfred, vänta lite. Vi tar bort bandet. Alfred, Så, vi tar bort bandet. Ja, pappret får man ta. Så, nu är bandet borta. Vi tar bandet dit. Så, Artur, Alfred här. Det får du ta. Vet du, jag ser inte riktigt när du sitter i famnen hela tiden. Artur, här. Där, opsa. Vänta, kan. Så. Och du hittar leksak. Wow, fick Artur en sån. Wow. Vad fick Alfred då? Vad fick Alfred då? Vad fick Alfred? Se upp att du ramlar. Så, oj, okej. Jaha, är du arg på den? Kommer i famnen hela tiden. Det var väldigt som den här. Det här är slutet. Det ska han få upp det. Han har tagit något nytt han nu. Vem var det då, vet du?
Det var Evelina. Är det någon paket idag? Ja, paket. Artur, kom hit och öppna. Titta Alfred, den piper. Oj, den piper. Vänta. Så. Den piper, där kommer Artur. Nå, vad öppnar du då? Det var inte något vidare. Det var inte något vidare, det var. Jaha. Wow, vad är där då? Leiffe kanske hjälper. Det är en boll, men den är fast i paketet ännu. Leiffe kanske öppnar den lite. Wow. Den luktar. En boll som doftar. Wow. Så jag tror det finns mer där ännu. Ja, vem var det som fick den? Av Susse tror jag. Och där har du paket. Är det åt dig det där? Artur, är det åt dig? Får jag se vad det står? Artur, vänta lite. Får jag se vad det står? Det står Lenalle. Hej, det här var åt Lena. Ja, ta något annat paket. Artur, annat paket. Söka. Söka. Och se Alfred. Nej, Alfred, det var åt Lena. Nej, av Elina. Alfred, det var åt Lena. Nej, Lena. Titta, där är bollen. Bollen. Alfred. Titta. Oj. Ja, bollen. Vad har du där då, Artur? Titta, bollen. Wow. Nej, han hade paket där då. Är det bollen? Oj. Är det åt Artur det där? Det är åt mig det där tror jag. Får jag se? Det är för ögonen. När man sover. Ni har öppnat Lenas present. Tack Artur. Det här var tror jag Evelina åt Lena. Kiva, jag sätter den dit. Det är åt Lenas det. Pojkar, inga tapella på joulu. Nej, hörni. Vems present är det då? Har du Alfred, jag tror inte att det är åt dig. Får jag se? Får jag titta? Här står det nog. Vänta. Här är Leif från Elina och Tanne. Elina och Antti. Alfred. Alfred. Stopp. Ja, här leker vi lite. Och där, Alfred tar bollen. Oj, nu får bollen under soffan. Vad Joko? Titta. Alfred. Hej, nu får den under soffan. Nej. Bra. Här finns mera paket, pojkar. Artur. Kom.